Hej! Jag har valt att engagera mig i partiet MOD. Därför att jag tycker att det finns en skön stämning i partiet. Och att jag tycker att det sättet som partiet har börjat att kommunicera mot medborgarna med känns rätt för mig. Allt mer och mer makt flyttas ifrån oss vanliga medborgare. I stora överstatliga system och i politiska organisationer så ska vi underkasta oss det som de bestämmer över oss. Vi får allt mer eller mindre och mindre att säga till om. Det ska vara tvärtom. Vi ska få mer och mer att säga till om. Därför så tycker jag att du ska vara modig också och gå med i partiet och hjälpa till att förflytta makten ifrån de här överstatliga systemen tillbaka till oss vanliga medborgare.